Chego 3, chego fam. Já dou. Descer. Nível. Ok. Daar vind ik A. Daar. Waar we I al ik aan me. 3x. Zo draai er met 3. Op het deel 3. Ik ga jaren de enkelste. Zo I al ik aan me. I prim al ik aan me. 3. Zij er dan. Multiplicer er met 3x. Zo draai er met 3. Op het deel 2. Och sen multiplicerar vi den som finns inuti 3. Så har vi 9 egentligen. 3x subtraherar med 3. Upphöjt till 2. Så har vi 9 multiplicerar med 9x. Upphöjt till 2 subtraherar med 18x. Adderar med 9. Så egentligen den här skulle vara 81. X upphöjt till 2 subtraherar med 9 gånger 18. 81 med 162. X är därmed 81. Men, ni har inte lärt er den här än. Men om ni förstod vad jag gjorde så, ja, det är gratis. Det är enklare, mycket enklare. Vad ni kan göra nu är att ni ska utveckla 3x subtraherat med 3 i upphöjt till 3. Så har ni, kommer ni ihåg den så jag gör det 1, 1, 2, 1 och sen 1, 3, 3, 1. Det är den som vi ska göra också. Så har vi 3x upphöjt till 3 multiplicerat med. Så har vi 3 multiplicerat med 3x upphöjt till 2 multiplicerat med 3 adderat med. Nej, det är minus ju. Det måste vara minus. När ska det vara? Multiplicera med negativ 3 där ju. Och sen har jag adderat med 3. Igen, multiplicera med 3x. Multiplicera med 3 upphöjt till 2. Negativ 3 upphöjt till 2. Och sen har jag negativ 3 upphöjt till 3. Hoppas att ni förstår vad jag gör. 27, x upphöjt till 3, addera med. Nej, det blir negativ nu. Därför jag har negativ 3 här. Jag har negativ 3 här. Jag skulle ha skrivit negativ 3 så. Så. Så är det negativ 27, x upphöjt till 2. Och sen positiv. Då blir det 81, x. Och sen negativ 27. Nu. Så skriver vi här. 27, x upphöjt till 3, subtraherar med 27, x upphöjt till 2, adderar med 81, x subtraherar med 27. Det är lite svårt den där. Kan ni inte göra på det här sättet, så ni måste göra så här. 3x subtraherar med 3. Det består av 3x subtraherar med 3. Utveckla den här. Den som ni får, multiplicerar ni igen med 3x subtraherar med 3. Lycka till! Jag vill inte göra åt er den där. Jag vill att ni ska göra. Och så har vi den här nu. Jag ska ta en annan penna. Så har vi i är lika med 27 upphöjt 27 upphöjt till 3. Subtraherar med 27 x upphöjt till 2. Adderar med 81 x. Är det 27? Nej, den här är fel. Den här. Det ska vara så. Så vad blir det? 81 ska det vara. Där har jag fel. Där har jag fel. 9 gånger 9. Det ska vara negativ 81. Så. Så den här ska jag ändra också. Så den här är 81. Och den här är 81. Bra då. X. Adderar, subtraherar med 27. Så y' på den nu är 81x upphöjt till 2. Alltså 3 multiplicerar med 27. Subtraherar med 2 multiplicerar med 81 är 162. X. Adderar med 81. Är det exakt samma?
Oi, deve exact sama effect. Ok, scrivete tipo B. B. Skrivete om jag kan det också. Y är lika med 2 subtraherat med x subtraherat med 2. Och pi del 2 dividerat med 3. Vad jag skulle kunna göra på det här sättet, 2 subtraherat med en tredjedel. X subtraherat med 2. Och pi del 2. Vad ni kan göra är att utveckla är den här, men jag ska göra på den metoden som jag vill att ni ska lära er. Ni kommer att göra det också framöver, men det är bra att göra här nu. I prim är lika med, den här är 0, så 0. En tredjedel där då. Multiplicerar med 2, multiplicerar med x, dividerar med 2 och skit till 1 egentligen nu. Sen vi skulle derivera även där inuti, multiplicerar med 1. Så i prim är lika med negativ 2 tredjedelar x subtraherat med 2. Multiplicerar vi in så har vi negativ 2 tredjedelar x subtraherat med 4 tredjedelar. Nej, blir det positivt. Okej, ska vi utveckla den här nu då? X minus 2 i kvadrat. Parentes i kvadrat så har vi x upphöjt till 2 subtraherat med 4x adderar med 4. Så har vi den här egentligen är 2 subtraherat med en tredjedel. X subtraherat med x upphöjt till 2 subtraherat med 4x adderar med 4. Så att om jag ska utveckla ännu mer den där, jag tar en annan penna så att ni blir inte förvirrade, så har jag i nu är lika med 2 subtraherat med en tredjedel x upphöjt till 2 subtraherat med 4. Ja, förlåt. En tredjedel också naturligtvis. En tredjedel. 4. Fy. Jag är förvirrad. Om jag multiplicerar in den här naturligtvis, jag har 4 tredjedelar x. Och sen, det blir negativ negativ, det blir positiv. Och sen, negativ 4 tredjedelar. Nu är jag redo att derivera. Den här är 0. Den här är en tredjedel. En tredjedel. Multiplicerar med 2x. Adderar med 4 tredjedelar, multiplicerar med 1, subtraherar med 0. Den här har ingen betydelse. Så har jag i prim. Hoppas att vi fick likadant, ja. Negativ 2 tredjedelar x. Adderar med 4 tredjedelar. Och jag hoppas att vi fick samma som facitet då. Vad säger facit? Det här är 22, 23, 25. Här är 23, 25. 4 minus 2x dividerat med 3. Jo, det blir bra. Därför att om ni utvecklar den här y' då, så har vi negativ 2x adderat med 4 tredjedelar. Eller byter ni platsen så får ni 4 subtraherat med 2x tredjedelar. Om jag är en lärare, det är okej för mig att acceptera den. Det finns lärare som är fettiga, så kanske det är bäst att ni skriver på det sättet. Ska vi titta på A också? Jag har inte gjort A. Vad säger A? 81 x upphöjt till 2 subtraherat med 162 x plus 81. Det gör vi rätt också.